1533 eller 1451 och 1449. Mia cyklar med hastigheten 20 km i timmen. Vi ser här, 20 km i timmen, står här. Hur långt hinner hon på en timme? För vi kommer ihåg V är lika med sträckan dividerar med tiden, eller den här triangeln som vi har haft, så har vi S, V multiplicerar med T. Så vi skulle räkna S då. Så för att räkna S, sträckan, hur långt hinner hon? Så jag skriver sträckan, det måste vara V multiplicerar med T. Så 20 km i timmen multiplicerar med en timme, så det måste vara 20 km. Detta B, 2 timmar. Så samma, S är lika med V multiplicerar med T. V är 20 km i timmen multiplicerar med 2 timmar. Så har vi 40 km hinner hon. C, har vi en halvtimme? Nej, vad gör jag med? Så S är lika med V multiplicerar med T. Så V är fortfarande 20 km i timmen. Multiplicerar med en halvtimme. Så har vi hälften av 20, så har vi 10 kilometer. D, en kvart, S är lika med 4 multiplicerar med, nej, V multiplicerar med T. Aj, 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 aj. Okay. V multiplicerar med T. Så V är fortfarande 20 kilometer i timmen. Multiplicerar med en kvart är en fjärdedel timme. Så har vi 20 dividerat med 4 är 5 kilometer. Hinner hon på 15 minuter.